Mårten Götberg heter jag och jag jobbar till vardags som vd på Olof Viktors bageri i Skåne. Mårten, vad gör du här i Nyköping under Gastronomiskt Forum? Ja, vad gör jag här? Jag kom hit rätt förutsättningslöst i morse för jag fick en trevlig inbjudan. Och efter ett par timmar nu så inser jag att jag deltar i ett otroligt dynamiskt möte kring gastronomin och vårt samhälle och hur vi lever idag kring mat och så vidare. Vad hoppas du att det där ska leda till? Jag hoppas ju att vi hittar ett par beröringspunkter där vi verkligen kan se en möjlighet. Det är en samlad kompetens här som är rätt brutal, tror jag, när den sätter ner foten. Jag tror att vi kan hitta ett par punkter som där vi faktiskt kan gå in och påverka saker i rätt riktning. Du fick ju förmånen att sätta första ämnet. Vad var det för ämne du satte? Ni var ju jättemånga i er grupp. Ja, det blev fullt. Det var jättekul. Jag satt en fråga. Vad är det som påverkar de val vi gör kring hur vi köper in våran mat och hur vi väljer våra måltider? Och det blev fullt hus. Då får vi se på webben sen vad ni kom fram till. Ja, det får vi göra. Det var väldigt spännande. Tack snälla Mårten för att du tog dig tid.